Jaha. Vi fortsätter ju det här formatet eftersom det var ju så att du hade lite mer att prata om och du got carried away. Jag drar ut på tiden när jag brukar hålla mina föreläsningar 10 minuter över tiden i alla fall, fast här upptäckte jag att det hade minst en halvtimme kvar. Ja, precis. Ja, men, så vi kör på och då kommer vi in på lite grejer jag tycker är extra intressant också. Och så då kan jag vara med i debatten här. Får vi se. Men vi går över så får vi se vad vi är på Pinocchio här. Yes, yes. Vi pratade precis om troll och sådana otrevligheter. Nu går vi in på fake news. Och det är lite kopplat, inte helt orelaterat till trollen, men inte riktigt samma sak heller, för troll kan ju faktiskt vara intresserad av sanningen, i alla fall så som de ser det, men att de väljer då att ta olika typer av strider och fighter och gärna ljuga för att få igenom en poäng. Men när det gäller fake news, då handlar det om att man medvetet då ljuger kring det som man vet är sanningen. Alla typer av lögner är inte false news, utan det handlar ju också om vad man har för intention hos den som skickar ut den här nyheten. Och att man kan säga att det bara är fake news om intentionen är att man försöker liksom att byta åsikter hos de som får den här informationen på en samhällsnivå. Så kontexten eller sammanhanget spelar också en roll för det. Det behöver vara en typ av information som allmänheten tycker är så att säga newsworthy. Att det är någonting som diskuteras mycket och som har någon typ av samhällspåverkan. Så även om det kan vara saker man vill diskutera som hänt i grannskapet eller liknande. Det behöver finnas en lite vidare cirkel som är intresserad av det här. Falska nyheter har ju alltid funnits, för det har alltid funnits personer då som är intresserade av att få saker att framstå på ett annat sätt än det verkligen är. Det som har varit skillnaden har varit då att vi har den här virala effekten, att nyheterna sprids på ett annat sätt. Och som jag pratade tidigare om, den här spretigheten också, att man saker som kanske hade dämpats i någon typ av process där man går igenom, man kanske tar lite tid, man funderar och så kanske de värsta avarterna försvinner, att det skickas liksom rakt ut i etern istället. Men sen också att spridningen sker så fort att man några får syn på den här och sen så delar man vidare och sen så är spridningen igång. Att den här extremt snabba spridningen som sker då viralt från Facebook-konto till Facebook-konto, från tweet till retweet, att den har gett upphov till en förstärkning av den här spretigheten då, som gör att de här falska nyheterna får en helt annan impact än de skulle haft tidigare. Så igen, falska nyheter har alltid funnits och anledningen till att folk ljuger kring nyheter har också alltid funnits. Men den här virala spridningshastigheten har gjort att det får en helt annan impact då. Och att det kan ge väldigt allvarliga konsekvenser. Att det kan göra att man förlorar tilltron till det man läser och hör. Det som kanske förvånar mig mest är att man har en paradox i att såklart så inser ju alla att det är en massa falskheter och konstigheter på nätet, att allt det som står där inte är sant, men ändå så är folk väldigt snabba och villiga på att tro att det de läser och hör är sant. Den fantastiska konspirationsteorin som lanseras i någon internetvideo, att man twittra vidare den, dela vidare den på till höger och vänster efter en halv sekunds eftertanke. När man vet att så mycket är falskt och kanske till och med manipulativt falskt, alltså falska nyheter, att man ändå sprider det vidare och verkar tro på att det som sägs. Men det här är nog en väldigt mänsklig egenskap som vi alla har. Att när någon säger någonting på ett sätt som är trovärdigt eller uttrycker någonting i allmänhet, så är vår första reaktion att vi tror på dem. Och om det dessutom, och här tror jag vi har liksom den springande punkten, om det dessutom är någonting som på något sätt resonerar
ge resonans hos oss. Att det här är en åsikt som, ja, men så där kan det nog vara. Mm. Det där är jag alltid trott. Då faller den i god jord och då sänker man alla sina väggar, tar bort alla sina spärrar och sen så tutar man vidare och skickar vidare och bidrar till den här virala spridningen. Och det är ju klart att inte alla liksom går på det sättet och alla sprider inte vidare, men det finns ju så många på nätet så att det räcker med att en mindre andel, liksom 1%, 5%, 10%, 20% sprider det här vidare för att det sen ska spridas vidare i nästa led. Och där har vi också en del av dynamiken i sättet som det här sprids då, att det, istället för att det sprids via någon konstig webbsite någonstans som man inte riktigt vet vad det är för någonting, så är det plötsligt att det kommer ett meddelande från en kompis. Ja, men de här tyckte det var intressant. Ja, men då finns det någonting. Jag tittar på det. Ja, om de tycker att det var någonting, då kanske jag ska sprida vidare. Eller bara att man slentrianmässigt sprider vidare saker för kanske som en social grej att, ja, men om min kompis sprider det här vidare så ska jag hjälpa dem att sprida vidare. De bad mig kanske till mig att sprida det. Och du har de här 500 vännerna på Facebook och sen så ser du att den har delat det här och den har också delat det här. Det verkar som alla tycker liksom det. Då får man de här bubblorna också då, att det känns som att alla tycker likadant eller att det finns flera nyheter som visar samma sak. Och det här utnyttjas också av dem. För nu är det fake news vi pratar om, så att då finns det en intention också att vara osanningsenlig trots att man vet att sanningen är en annan. Så att det finns då en intention att manipulera och förfalska sanningen. Och att då skicka liksom, ja, ha en attack från flera håll samtidigt. Det finns en artikel där, det finns en YouTube-video där. Då ökar man ju också chansen där att det kommer spridas mer och att man kanske får flera delningar från kompisar som kommer samtidigt. Och då igen en väldigt mänsklig egenskap då, att man, då tror man på det. I synnerhet när det kommer från flera håll, från betrodda källor. Och kanske också källor då, som har någon typ av social relation, att man känner sig en schysst kompis som man delar vidare, och ifrågasätter man det så får man en konflikt där mellan kompisar. Det finns väldigt mycket som skapar förutsättningar för att det blir så här illa som det är och också som driver på den utvecklingen, och tyvärr då en ganska låg medvetenhet om de här faktorerna. Att det kan man tycka att det vore inte så svårt att utbilda människor eller att folk utbildar sig själva att förstå att den här dynamiken finns där och att sättet som vi dras in i den här typen av negativa beteende, att det finns väldigt förståeliga och inte jättekomplexa mänskliga anledningar till sättet som människor funkar. Men än så länge så är det visst svårt att hindra det här. Och det betyder ju också att de här försöken då, till exempel med ingående faktagranskning, att man försöker visa att det här är fel, det Trump säger är inte sant. Då missar man lite poängen, för det propaganda fungerar inte riktigt på det sättet att det är sanningen som är kärnan eller värdet, utan det är den här övertygelsen, det är spridningsmönster, det är också en grej då som det här bidrar till, är ju att man förlorar tilltron till att det finns någonting som är sanning. Man blandar ihop det som är åsikt med det som är underbyggd åsikt med det som är fakta. Och det kan man väl säga från ett mer filosofiskt perspektiv, så finns det få saker som är absolut sanna. Men det betyder absolut inte att det inte finns någon typ av skala där. Man kan absolut inte säga att åsikter är allt som finns. Utan det finns någon typ av underbyggnad och det finns faktiskt någonting som heter fakta. Även om man kan plocka sig av dem och kanske försöka motbevisa fakta. Och det försöker man ju göra med någon typ av yta av vetenskaplighet eller trovärdighet. Men ofta då på att det är fake news i sig, sättet man försöker värdera nyheter på det sättet. Så jag tror lösningen är väl ändå att försöka ta eget personligt ansvar. Att när man läser saker, att man försöker fundera på vad det handlar om. Och sen kanske ha lite mindre bråttom. Att det är inte så viktigt att den här kanske skickas ut med en gång. Att försöka ta ansvar för de delningar man gör. Men det är ju så balans att göra. För det finns ju mycket positivt med den dynamiken som finns på sociala medier, där saker sprids som kanske annars aldrig kommer ut. Att det finns ju en hel del positivt
i den typen av spridning också. Ja, och här, ja, men och här, det här knyter ju an lite. Vi har väl en aktuell debatt i Sverige nu kring liksom det här med att förtal och så vidare. Att någon känd person skriver något förtal om någon annan som sen tredje personer delar vidare. Och tänkte, jaha, det här är säkert sant, och så delar man vidare det. Och då har man ju börjat visa att sättet man kommer åt det här nu, om man inte kan gå till källan, så kan man angripa de som delar vidare. Och faktiskt gör rättsfall, civilrättsliga åtal kring det här. Så att man, som vanligt, bara för att det är på internet så är det inte på riktigt, alltså det är fortfarande på riktigt, så man måste ju passa sig. Nu kanske just fake news, det kanske inte handlar så mycket om förtal och de bitarna, utan det är ofta mer större saker, så att det kanske är svårt att göra. Det glider ju in i vartannat, alltså förtal är ju personligt egentligen, men mycket av fake news handlar ju liksom om personangrepp och sådana saker, och att man förfalskar, medvetet förfalska saker om verkligheten. Liksom man kanske inte kan förtala en organisation på det sättet, men det är ju det man i praktiken, eller man kan förtala en organisation, man kanske inte kan fälla spärr på samma sätt som på en person. Men det är ju samma intention som finns bakom där, och det är ju lika farligt då liksom för samhället som helhet, att man börjar misstro det man hör, och sen att de sanningssägare som finns då i det här, de drunknar i bruset, för att man får så mycket intryck från massa olika möjliga håll, och att det luckrar upp ens förståelse för att det finns en skillnad mellan icke underbyggda uttalande, som i fake news fall då är medvetet felaktiga. Det har gjort att vi har liksom den ultimata propaganda apparaten finns ju här i sociala medier, och det ser vi att det börjar användas då för fake news, för den typen av målinriktad manipulation via Facebook annonser där man kan rikta in sig på en viss väldigt smal publik, annonsera ganska billigt och sen ändra liksom åsikten, politiska åsikter och andra åsikter, en hel befolkning, genom att man trycker på en liten pressure point som finns där. Så på det sättet så är det ju liksom väldigt allvarligt och faktiskt ett hot mot individer, grupper och hela samhällen. Demokrati är ju på något sätt grundat i att alla ska kunna ha en åsikt, att kunna vara med och medverka och välja mellan olika alternativ. Och får man då falsk information eller manipuleras på det här ilsinniga sättet, så får man ju en manipulerad demokrati. Och sker det mer och mer, då tappar man också tilltron till de mekanismer som finns där. Det låter ju inte bra. Vilket kan gynna vissa grupper kanske. Precis, och det är ju det att just när det gäller fake news, det finns jättemycket som är osant på nätet. Men när det finns den här intentionen där, att man vet sanningen egentligen, men ljuger på grund av att man har någon dold agenda kring det där. Det är ofta då man har de största hoten mot samhället och demokratin i stort då. Så det är viktigt att skilja på liksom, rätten att fritt uttala sig. Den uttrycksfriheten är ju väldigt viktig att man värnar om då. Men det kan samleva med ett krav på en sanningsenlighet. Det är liksom inte det ena eller det andra. Och att det behöver hända någonting där. Och som jag sa tidigare, jag tror inte nyckeln till det är att factchecka allting. Det är en del av sanningen, men att man behöver gå på det på ett annat sätt och kanske helt enkelt utbilda folk att man förstår dynamiken i de här systemen och hur det kan utnyttjas. Och vara lite mer skeptisk och cool. Ta lite lugnt när det blir de här folkstormarna. Och förhoppningsvis också att, ska vi säga, traditionella medier tar sitt ansvar där i att det som är journalistens ansvar, liksom att värdera sanningshalten i det som man rapporterar, istället för att spä på då. Att de rapporterar om en folkstorm, i den rapporteringen så brukar de ofta undvika då att bedöma sanningshalten, utan nyheten i den sig är att själva folk diskuterar. Man tolkar sig. Det är ganska
fult sätt att resonera kring det där. För att de får ju visningar, det ger dem publik, det ger dem annonsintäkter ofta i slutändan också. Så att de är en del av samma spel där och samma onda cirkel. Förhoppningsvis så går det att bryta den. Nästa område som vi pratar om, som liksom sociala medieplattformar har extremt stor positiv potential, också har en hel del faror. Det vi tittar på då är AI och AIs roll då i plattformen idag och i framtiden. Potentialen i AI är ju liksom öka produktivitet, öka effektivitet av olika slag, ersätta repetitiva uppgifter eller sånt som kan automatiseras genom att därmed göra det billigare, enklare, effektivare och kanske också mer nöjsamt att sådana uppgifter som egentligen få, jag ska inte säga ingen för det finns folk som tycker om att peta med sådana siffror fram och tillbaka så att göra den typen av arbete, men de flesta skulle föredra att göra andra typer av jobb, så att den ersätter sådana saker. Och tillsammans med utvecklingen då inom robotteknik, att man kan ersätta farligt arbete och farliga situationer, farliga miljöer och sånt där. Och då att det kan skapa förutsättningar för människor istället att göra det som människor gör bäst. Alltså maskiner fortfarande gör dåligt då. Det vill säga värdebaserad beslut. Liksom vad vill vi? Vilken riktning vill vi gå i? Vad vill vi välja? Som kräver holistiskt och kanske mer känslobaserat tänkande. Kreativitet. Omtanke, omsorg, ta hand om människor, vara sociala. Det finns en del AI-system som försöker att vara sociala också, men den där sociala närheten får vi först när man interagerar med en annan människa. Så det är väl en förhoppning då att i och med att man ökar produktiviteten på andra sätt, effektivisera andra saker, att det finns utrymme för att människor kan vara mer människor i sådana sammanhang. Empati är väl kanske en av de grundläggande faktorerna som finns med i alla de här delarna som människor gör bäst. Sen finns det en hel del möjligheter för samarbete. Än så länge så är det få AI eller robotbaserade system som gör saker bäst ensamma. Ofta så är det samarbete med andra människor där man kompletterar varandra på olika sätt. Det som maskinen är bra på är människor dåliga på och tvärtom. Så att man når längre tillsammans. Vi får ju se om den utvecklingen håller i sig. Möjligtvis när man, om man lyckas simulera känslor, empati, holistiskt tänkande i AI-system också. Då kanske man ersätter delar av den verksamheten. Men jag tror att det ligger en bra bit längre bort. Utan det samarbete kommer vara modellen ganska långt in i framtiden. Framtidshorisonten är dock kort i sådana sammanhang, och när man tittar på förutsägelser om hur kort tid det kommer ta innan AI-systemen och robotar tar över arbeten, så finns det ju en hel del olika förutsägelser. Alltså om 10 år att det ska vara någonstans mellan 15-50% av alla arbeten som är i riskzonen. Då ska man komma ihåg att det är bara bedömningar om arbetet är ersättningsbart. Då gör man ingen bedömning om liksom hur dyrt eller meningsfullt eller vilken vinst man har att ersätta människan i sammanhanget. Så betyder inte att man blir ersatt, men att det finns ändå en möjlighet för en AI, kanske tillsammans med robot, att göra det arbetet. Så vi ska inte vara rädda för att vi är helt ersatta, eller halvt ersatta, 50%-nivån uppnås om 10 år. Men det kommer definitivt vara någonting som påverkar vårt samhälle mer. Mer djupt, brett och genomgripande än någon annan förändring i mänsklighetens historia, får jag nog säga. Den kommer vara lika genomgripande som industrialiseringen till exempel, men kommer ske då på kanske en tiondel av det tidsperspektivet. Så mycket ser fram emot där, men också mycket att vara lite orolig för kanske. Vilket yrke är det de brukar säga är det som sist kommer att tas över av en AI? Det är väl typ städjobb. Ja, alltså sånt som kräver
fysisk handfärdighet. Mm. Inte att en robot inte kan ta över det, men att det är fortfarande billigare att en människa gör det. Och just den här flexibiliteten i människor, att liksom hantera nya situationer, att utnyttja sin manuella fingerfärdighet i att lösa sådana praktiska problem. Mm. Att det tar lång tid. Mm. Det som kanske snabbast försvinner är någorlunda rutinmässiga white collar arbeten. Mm. Liksom att mata in siffror i något system eller boka tider, administrera saker, bokföring, sådana saker. Programmering. Bankaffärer. Programmering är en intressant grej där. Jag brukar alltid fråga folk som jobbar med AI eller folk som jobbar med programmering. Liksom, har ni hört talas om några projekt där man försöker ersätta programmering med AI? Jag tycker att det vore ett absolut självklart område att sätta maskininlärningssystem på. Men det finns, det är bara att köra igång en maskininlärningssystem på open source-projekten, gå in på GitHub och GitLab och alla sådana ställen, bara suga ut all koden, lära det man kan från de här. Och sen så har vi liksom en uttrycksform som är tillrättalagd, den är förståelig för maskiner. Mm. Och består av den typen av mönster som maskininlärningssystem är väldigt bra på att försöka tolka. Och sen en annan dimension är det att övervaka program under körning. Att se vilka mönster som framstår där, hur användare interagerar med systemet, vilka funktioner, vilka moduler, vilka API, hur används de i verkligheten. Mm. Så när man har bara koden på repositoriet, då har man ju statisk bild av det. Mm. Att se hur det dynamiskt används i en verklig situation. Mm. Det är också någonting som kunde matas in i de här systemen. Så att, Programmerarna är rädd. Det är ingen programmerare som vill ta det steget. Att jag känner väl att det är någon typ av konspiration. Ja, där, att programmerarna ser till att allt annat automatiseras. Så fort det är eget revir. Ja, så jag vet bara. Mm. Ändå så är det ju, vi är väldigt mycket inne i eran av implementation av AI, jag kommer återkomma till det strax, där man hittar liksom nya områden hela tiden. Mm. Och programmerare och utvecklare brukar ju inte vara blyga för att automatisera delar av sitt eget arbete annars. Nej. Så jag vet inte, jag tycker det är jättekonstigt att det inte finns mer projekt kopplat till och att det inte hänt mer kring det. Mm. För det känns som en företeelse och en bransch där det borde vara extremt tacksam för att mata de här systemen. Ja, det yrke jag tänkte på som jag brukar läsa ofta om, så jag tror Arbetsförmedlingen i deras brukar ligga väldigt högt, det är teologer, präster. Mm-hmm. Och det knyter att de ska lite ersättas eller nej, inte att de är de sista utposten egentligen, och det jackar ju ganska väl vad du sa här med, det här med att visa empati, att liksom den sociala biten är väldigt viktig och svår att ersätta också. Mm. Fotomodeller brukar väl ligga ganska, inget framtidsyrke om vi säger. Nej, så, utan där ser man med hjälp av AI, 3D-modellering, allting, att man troligtvis kan ersätta det ganska snabbt. Det kan ju gå åt bägge hållen, alltså för prästerna så kan det bli, det finns väldigt stor tilltro att det ska växa fram någon typ av överandlig varelse i antingen i webbens svindlingar eller att något AI-system ska bli utvecklas till något sånt, så att då kanske de blir de första som försvinner tillsammans med alla andra. Ja, precis. Så man vet ju inte riktigt. Och fotomodeller, är det liksom det visuella intrycket, är det som gör att de har en produktvärde? Mm. Eller är det att de är kändisar? Ja, precis. Liksom, kommer fotomodellerna kunna motverka det här genom att ha en stark social närvaro? Att det är inte, när de visas upp på bild så är det inte deras kläderna som de visar, eller produkten som de presenterar, utan nu är det en kändis här som säljer den här produkten. Mm. Det kanske gör att de förstärks i det här sammanhanget, att de får en starkare roll än att de försvinner bara för att man med AI-system kan skapa då en realistisk, perfekt bild. Mm. För då kanske man inte vill ha den perfekta bilden, utan man vill ha den hela människan som äter för mycket glass på söndagar och sånt där. Ja, just det. Men, då kan man fråga sig om inte den kändisen kan vara virtuell skapad. Det kan ju också vara. Alltså, om vi ser på Simpson och så här, att det kan finnas, det borde kunna byggas ett kändiskap även kring AI-genererade och virtuellt genererade. Definitivt. Men det här är ju ett rabbit hole. Vi skulle kunna sitta här, vi ska börja prata singularitet och men då tar det aldrig slut. Nej, precis. Men det tillhör ju sammanhanget definitivt. Och liksom slut
klämmen är ju liksom att vi vet inte riktigt var det kommer ta vägen, att det är en komplex verklighet och att det händer så mycket som samspelar med vartannat och vi vet inte riktigt var vi är på väg, så att det kan mycket väl vara så att en del av förutsägelserna blir precis tvärtom för att det händer någonting, eller att vi saknar perspektiv att förutsäga på förhand, men när vi sitter om ett år, 5 år, 10 år, då kan man förstå varför det blev så, man kan liksom förstå bara, men det är klart att det blev sådär, och det finns ju ofta övertro att man sen kan, det borde man ha fattat redan innan, men så är det inte, att verkligheten liksom utvecklas fram och förstås bakåt, så är det bara. Och i en sån här komplex sammanhang där det är så mycket som sammanspelar, då är det extra svårt att förutsäga vad som kommer hända. Och det du säger nu är väl egentligen det enda som det finns en konsensus kring i den här frågan. Det är liksom, vi har Elon och Hawkins på ena sidan som ser en domedagsfilosofi nästan, och så har vi andra på andra sidan som ser ett paradis. Alltså det dras åt alla håll i den här frågan, men alla är ändå överens om att ingen egentligen har svaret. Sen ska de inte säga att de såg en domedag, men de ser potential fara. Men de ser också fara med det, att man behöver hantera det här på ett sätt, och att man behöver styra inriktningen och motverka de avarter som man redan nu kan se och vara förberedd på de saker som kommer inträffa som vi inte vet vad det är i dagsläget. Så att det finns ju en optimism i deras perspektiv också, men det finns en stark varning om att bromsa, tänka till och faktiskt reglera utvecklingen, för att det är på samma sätt som man inte skulle vilja att det fanns helt total frihet att utveckla kärnkraft. Så är det är den typen av teknologi då, som har en väldigt stor potential för positivt, men som kan explodera så alla atomer också. När det gäller kopplingen då mellan plattformen och AI, så är det ju att AI-system i dagsläget, de drivs av data. Forskningen som har lett fram till de maskinlärningssystem som är dominerande idag, det är 5-10 år gammal forskning. Den är baserad på längre historiska rötter. Men det har inte hänt så mycket innovationer på senare tid kring AI. En hel del förfiningar i metodik, väldigt mycket system och stödtjänster som gör det lättare att jobba med AI. Också en hel del hårdvaruutveckling och utveckling på olika sätt. Men mer typ av linjär utveckling. Inga sådana stora omvälvande insikter som har gjorts från forskningssidan. Utan nu är vi inne i en era av att utnyttja det man har lärt sig. Och att då är det data som driver de här systemen. Och då är kopplingen då till plattformen, den här dataextraktionen. Den här att man suger upp all möjlig data. Bryr sig kanske inte sådär jättemycket om man tror att den är meningsfull eller förstår hur man ska använda den, utan samla på sig så mycket som möjligt, för att man tror nog att man ska kunna använda ganska mycket, och det är bättre att samla nu när man kan. Och nu när man kan beror ju på också hur länge man får. Att det är verkligen vilda västern kring det där än så länge, men att det håller på att bygga en väldigt stark stormflod med pushback mot det här. Att man från enskilda användare, från aktivister, från grupper, från samhället juridiskt. Allt går ju uppåt. Eller både uppifrån och ner kan man säga. Men än så länge så samlar man på sig jättemycket data. Och det är framförallt datamängden då som driver de här framgångarna med de AI-baserade systemen. Att deras kvalitet är beroende av mängden av datan. Att det de gör, liksom strukturer, algoritmer, systemen. Där finns det definitivt en innovation bakom det som är viktig och värdeskapande. Men det är lite av en svart låda. De gör sitt jobb, deras funktion är ganska enkel. De som matar de här med data, de behöver inte, de är mer av en operatör som utnyttjar den här kunskapen som har gått in i att skapa de här lärmöjligheterna som systemen. Så datan är nyckeln, och det vet de om, de här företagen. Så de suger upp så mycket de kan och sen försöker då implementera ofta de ganska smala lösningar för ett specifikt problem.
Men säkert med målet då att kunna samla på sig tillräckligt mycket bred data för att också kunna bygga generell intelligens från de här systemen. Så alla de här gratistjänsterna man kan använda då för att mata med system av smal data för att kunna få någon typ av algoritm som förbättrar möjligheten att man kan gissa vem som kommer köpa någonting eller gissa vad som passar en viss typ av användare. Då samlar ju Facebook, Microsoft, Google på sig data från alla de här domänerna. De erbjuder tjänsten gratis, men återigen en ny möjlighet att kunna suga upp så mycket data som möjligt. Så när ni laddar upp er egna datamängder till dem, så ni gör ju dem en tjänst också för att mata deras system. Så den här jakten på data, den sker på alla möjliga plan, alla möjliga ställen. Och som sagt, att det finns en del data som man vet att man har nytta av. Man vet att man kan sälja det vidare. Man vet att man kan förädla den. Men man suger upp allt det andra också. För man vet inte riktigt vad man kan utnyttja det till. Och kan man kasta in det i ett maskininlärningssystem och den hittar något intressant mönster och sånt där, då kan man utnyttja till det också. Och det är det här, jag tycker det här är så spännande. Jag ska försöka inte bli långrandig nu. Men här har vi har ju ändå, vi måste ju ändå, tittar vi i Europa framförallt kanske, så har vi ju ändå regler och saker att förhålla oss till, speciellt när det kommer till användares data och vad som kan samlas in och så här. Men här har vi ju lite annan situation om vi går österut och tittar i Asien till exempel och Kina framförallt, där det kanske inte finns den typen av regler, utan företag är ganska fria i att samla in den här typen av information. Och det jag kan tycka är spännande då, vad händer? För det är ju mängden data, som du säger, för att träna de här algoritmerna som är viktigt. Om vi förutsätter då att allt annat lika, att Asien och den europeiska marknaden på något sätt skulle fungera på samma sätt, då skulle man kunna tänka sig att ett e-handlare som Alibaba till exempel, att de kan använda den här användarbasen i Kina där regelverket är lätt, att träna upp sina AI-bottar och sen släppa loss dem på den europeiska marknaden. De tränar dem på hemmaplan, men implementerar och använder dem i Europa. Här finns det ju ett problem, känner jag. Alltså att Europa skulle kunna komma på efterkälken. Och kanske på sikt att man får reglera. Att algoritmer som är tränade någon annanstans får inte. Alltså det blir en svår situation. Jag kommer återkomma just situationen i Kina alldeles strax. Det finns, kortfattat kan man säga att det finns skillnader mellan marknader som gör att de inte är direkt överförbara. Men till viss del kommer de att vara det, för att människor är människor. Men hur stor den andelen är, det vet vi nog inte riktigt än så länge. Sen är det ju den här, liksom det du lyfter är liksom farhågan, måste man släppa allting fritt för att inte halka efter? Liksom måste vi låta de här företagen extrahera och mata maskininlärningssystemen med data helt fritt? För annars så kommer vi hamna efter, och i och med att det är en sån stor omvälvning i samhället så hamnar vi efter, då är vi ute. Det tror jag inte är fallet, utan man kan ha en situation där man kan ha värna om integritet, värna om dataägarskap, trots att man kan liksom ha AI-system och hänga med i AI-utvecklingen. Men i den fasen vi är inne nu så är det väldigt mycket data som det handlar om. Så kommer det inte vara för alltid. Data kommer alltid vara en viktig del av det. Men nu är vi inne i en tid där man har utvecklat teknik som man nu utnyttjar genom att mata den med data. Sen kommer det komma nya innovationer i sättet som AI fungerar, och det kommer utvecklas också som sätt att förhålla sig till det, hur det påverkar samhället, allt det där kommer utvecklas. Så jag tror inte att vi hamnar efter för att vi tänker till lite före och bromsar lite det där. Men jag vet inte, det är möjligt att man kan göra det. Men jag tror att samtidigt den data som samlas in på det sättet den samlas in i Kina kommer vara ganska begränsad till den lokala marknaden, för att det finns skillnader mellan den kinesiska marknaden och andra marknader. Vi återkommer lite till det och får se om jag ger den fördjupning som du är ute efter då, annars får du säga till, ska vi prata lite mer om det där. Ja, om vi hinner. Ja, precis. Men man kan säga att den här extraktionen som sker av data, den här matningen av de här systemen då, att den görs av olika anledningar. Den kan göras, den görs alltid från oss, men den kan göras också för oss. Så att det finns ju mycket då som samlas in och som kan
hjälpa producenter att skapa en bättre tjänst för oss eller skapa en mer anpassad tjänst eller på annat sätt bättre, bättre tjänst. Så det finns ju en hel del av, men sen så finns det också, och det här känner jag då att en antagande andel och att den ligger närmare business caset för de här företagen, att de växlar över mer och mer till det, även om de kanske har haft en intention och arbetssätt som legat mer mot det första då, att de verkligen försöker förbättra tjänsten i sig. Mm. Och det är då att man utnyttjar datan för att manipulera på olika sätt. Eller för att paketera och sälja till någon annan, alltså som en extra inkomstström. Och det är ju framförallt att man lär känna användarens som person och användarens användningsmönster och allt annat som användaren gör för att kunna target ads, liksom, sätta dem som en måltavla, förstå för att kunna manipulera. Antingen att de gör det inom egen verksamhet, att de försöker driva engagemang om det är det som skapar vinster, eller försöker påverka sina användare på olika sätt som ger plattformen det som plattformen behöver och vill ha. Eller då att man säljer den här förmågan vidare. Det är det som Facebook gör då, att de ger möjlighet att kunna välja ut små grupper och sen påverka dem på olika sätt. När man säljer vidare data så kan det vara också att antingen säljer man vidare rådata och sen så får det förädlas av andra, eller så förfinar man den här datan och sen säljer den förfinade produkten. Mm. Så lite då som säljer man råolja eller kör man den genom ett raffinaderi, eller kanske bygger man någon oljebaserad produkt och säljer vidare. Ju längre upp man kommer i näringskedjan där, ju mer kan man betalt för det mervärde man har. Mm. Så än så länge så är det mest att man säljer rådata. Mm. Jag skulle bli förvånad om vi inte ser fler av den typen av mer bearbetade produkter som är baserade på datan men som har ett mervärde som gör att man kan sälja, ta ut ett högre pris helt enkelt. Självregleringen, här tror jag också att man får väldigt svårt att självreglera. Jag tror att samma som den där datakranen, att företagen kan skruva ner den lite grann för att undvika att lagstiftare eller stänga ner dem, eller att de blir reglerade utifrån, så är det samma sak här då, att man håller sig på gränsen eller lite utanför gränsen, pushar gränserna för vad man får göra. Mm. För att det här är liksom en guldrush. Mm. Och kan man sätta snubbelben på någon annan där med en yxa på väg ut till guldfälten, så kommer man för det själv. Mm. Och definitivt lite andra typer av mer slutgiltiga lösningar för konkurrenter och användare där också. Så att det är en tuff bransch, och tuffare på vissa ställen än andra. Men någonting som kommer att regleras, men frågan är hur länge det tar och frågan är hur hårt man kommer reglera den här. Mm. Och då är det nu mycket sådana faktorer, att reglerar man för mycket hamnar man då efter. Sen också att det är en tröghet i den typen av system som vi kan använda för att reglera sådana här saker. Att juridiska processer tar lång tid, och för att juridiska processer ska sätta igång för fotfäste så är det en politisk process, och då lyssnar man faktiskt på vad människor tycker, men det tar en tid också innan allmänheten får perspektiv på vad det här innebär, och sen att den liksom försvinner eller sugs upp då i den här apparaten som kan leda till politisk förändring. Så att det är en snabbare förändring nu kanske en för, och EU har varit väldigt proaktiva kring det där, och kanske lite från ett uppifrån perspektiv. Jag tror att man ligger lite före vad allmänheten tycker där, och då kan man ju ställa frågan om det är demokratiskt eller inte, men man kan väl säga att det finns ett vi vill väl ändå att de ska värna om att skydda oss i sådana här situationer där vi behöver beskyddas från någonting som vi kanske än så länge inte riktigt förstår. Men jag tror när allmänheten får, när det finns också en kraft underifrån, så kommer vi se mer av sådana initiativ då. Företagen i sig, alla har ju inte ett motto, don't be evil, fast det finns ju ändå, i Silicon Valley så finns det etoset och patoset, att man ändå vill verka för någon typ av positiv kraft i samhället. Ofta med en övertro till att man kan lösa saker med algoritmer och man kan få folk att rätta in sig i ledet, och det är en särskild typ av
diktaturer som skapas på det sättet. Men jag tror inte man ska underskatta att det finns en hel del goda intentioner både hos grundare, företagsledning och hos de anställda de här företagen. Det ser man också på en del av den pushback som kommer då när Google säljer till militären och sådana saker. Att man är måna om att det ska finnas något högre syfte med det man gör. Och det jag tycker är viktigt är att argumentet mot det som man ofta hör är att Facebook och Google, det är börsintroducerade företag så att de ska bara maximera vinsten. Men man kan ju maximera den här vinsten. Alltså man kan ju ha ett mål i företaget att genom att göra gott så kommer vi på sikt att få en högre vinst än om vi tar de här kortsiktiga målen. Och det tycker jag man glömmer ibland. Att man kan argumentera för en långsiktighet, att göra bra saker nu för att investera för framtiden. Mm. Och att det kan funka då även då för börsföretag. Och att börsföretag kan resonera och uttrycka sig på det sättet och faktiskt få belöning på börsen för en långsiktigt tänkande. Så de får en belöning nu för att man ser om det här är bra för framtiden. Mm. Sen är det lite speciellt då med en hel del Silicon Valley-företag att man är inte börsberoende på det sättet som andra företag. Att i Facebook så har vi en person, Mark Zuckerberg, som i princip har makten själv i företaget. Mm. Så väljer han att gå emot vad aktieägarna vill så kan han göra det för att han har den högsta. Han äger inte hälften av Facebook, men han har mer än 50% av rösträttigheterna. Mm. Så det har ju skapat en ny typ av företag som ser man det negativt så ser man att det sitter en enda diktator i toppen. Och att man är väldigt beroende på den personen. Ser man det positivt då så har man inte samma flyktighet och kortsiktighet och visst vinstmaximering behov. Så att en sådan person eller mindre grupp av personer, tittar man på Google så har vi Bryn Page och vad heter han, den tidigare vdn. Page och Sergey Brin och Larry Page. Brin och Page. Sen ja, han som kom in som vd. Ja, det kommer jag till ihåg. Jaha, jag är... Men de tre... Han i alla fall. Ja. Han, de tre tillsammans sitter också och kontrollerar med 50%. Och samma sak där. Positivt och negativt. Det gör ju att de kan fatta beslut då, som är mer i allmänhets intresse eller vad de vill. De kan göra saker som inte ens långsiktigt värnar om företagets väl. Mm. För att de har en idé om vad företaget ska stå för. Mm. Sen är de ganska marknadsinriktade också. Mm. Men det gör ju ändå att vi har inte riktigt den här typen av tryck då för vinstmaximering från aktieägarnas sida. Som i princip är ett tvång för många börsnoterade företag att de ska producera kvartalsrapporter och de ska prestera kortsiktigt nu. Långsiktighet kan vara ett medel att prestera kortsiktigt. Men för en del av Silicon Valley-företagen, det här är en vanlig modell med nystartade företag, att man ser till att fördela rösträttigheterna i aktierna så att man behåller en liten grupp då, partistyrelse eller en ensam diktator. Men det finns positivt och negativt kring det. Det kan leda till en självreglering för att man faktiskt inte vill vara ond. Men det kan också göra att man driver en linje som kan leda till det var en sån här vägen till helvetet. Det finns massor med goda intentioner på vägen fram där. Så att det kan ju en hävstång då som gör att reglerande krafter som kanske finns då i andra system inte finns i det sammanhanget. Mm. Vi kikar på hur det ser ut i USA och sen ska vi titta på Kina då också. Att i USA så är man fortfarande ledande när det gäller AI. Och definitivt när det gäller utvecklingen, forskningen kring AI. Implementationen av AI skulle jag säga att Kina leder nu. Att de har gått om faktiskt. Men man är fortfarande den globala kunskapsledaren kring det här. Och man har den kompetensen då att kunna ta nästa generation av AI som kommer om kanske 10-15 år. I och med att det är så tätt sammankopplat till data extraction, övervakning av de här olika kanalerna som finns då. I USA så finns det den här samarbetet mellan myndigheterna och framförallt de sociala medier. Att man har i vissa fall direkt gett understöd, finansiella bidrag till
sociala medieföretag för att bygga upp verksamhet. Där man ser att man kan ersätta sina tidigare övervakningskanaler med sociala medier. Mm. Där man får en, liksom, en gratis infrastruktur där folk signar upp liksom, frivilligt. Delar med sig av det som man annars använder, avlyssning och personer i Slokhatt och Macintosh för. Sen har man ju samtidigt då en marknad som drivs av underhållning, Race to the Bottom, allt det vi pratade om tidigare. Men det skapar engagemanget, det skapar liksom, det möjliga plattformen. Sen är ju myndigheterna väldigt mycket inriktade på att övervaka. De vill hitta säkerhetsrisker och sånt där. Mm. Det finns en hel del, det finns en lång historik i USA också, att man värnar om sina företags ekonomiska möjligheter och att en hel del av underrättelseverksamhet angränsar liksom på ekonomisk verksamhet och att man ger sina egna företag genom att övervaka andra företags verksamhet och sånt där. Så det finns kommersiella delar där, men framförallt så utnyttjar man infrastrukturen som finns på plats för att då övervaka. Den stora skandalen med Prism och Edward Snowden och där, det var ju att man övervakade också amerikanska medborgare. Man glömde bort att man också övervakar alla andra och att man har tillgång till dem i och med att man har de här stora globala plattformarna. Förutom Kina då, som har sina egna varianter av de här stora plattformarna i många fall. Men att man övervakar alla de andra verkar de okej med. Och det var inget lagbrott. Men just att man övervakar den egna befolkningen. Men det gav ju en insikt i hur total den här övervakningen är. Och hur de i princip då outsourcat den verksamheten. Att de har sin egen datadammsugare som bara suger in det som de är intresserade av. Men det finns ju en hel del tryck på dem då från allmänheten och juridiskt. Liksom, kan man fortsätta med det här? Hur kommer det utvecklas? Men det verkar lugnat ner sig. Prism, en stor grej, mycket prat om det, men de fortsätter med ungefär samma sak nu också. Sen försöker man väl pressa Silicon Valley-företagen och låsa upp mobiler och lägga in en krypteringsbakdörrar och sånt där. Men lite spel för galleriet skulle jag säga. Att i princip alla de stora Silicon Valley-företagen, de har olika kontrakt och de samarbetar med myndigheterna där för att ge tillgång till de här dataströmmarna som finns. Men lite pushback finns det och Apple är väl det företaget som mer än någon annan då har värnat om integriteten i de här systemen. En intressant sak med amerikanska system är också att man bygger ofta för den lokala stora amerikanska marknaden och sen så lanserar man samma tjänst internationellt. Och då har man liksom one size fits all. Mm. Medan man då i andra marknader ofta anpassar. Och speciellt i Kina, där är det väldigt få av de stora internationella tjänsterna som har funkat i Kina. Mm. Där har kommit in kopior då som har anpassat till den lokala marknaden och så de har tagit över. Men det är väl skillnad då mellan USA och öst skulle jag säga. Mm. Många andra marknader tittar man på den indiska marknaden så är den ju väldigt fragmenterad internt. Också kinesiska marknaden är ju relativt homogen i alla fall inom Kina då, så det finns ju skillnader även. Tittar vi på Kina då så finns det en tradition som också är en kulturell tradition att kopiera är fint. Mm. Att det finns man skriver av religiösa texter och sånt där längre tillbaka i tiden och gör det väldigt snyggt och kanske till och med snyggare än originalet, så den traditionen finns där som en sorts bas, och det är viktigt att förstå det som sättet som man har verkat då i plattformsvärlden och i AI-världen, att kopiering är någonting som är fint där traditionellt sett och som man gör väldigt väl. Mm. Så när de här one size fits all-systemen kom in då och lanserar sin produkt precis likadant, då kopierar man den precis som det är. Sen börjar man göra anpassningar. Mm. Så när eBay kom in i Kina så dök det upp liksom 1500 kloner inom 3 veckor. Mm. Gick väldigt fort. Exakta kopior. Mm. Men sen så, de konkurrerar med varandra. Så då hade de en extremt tuff inre konkurrensmarknad. Mm. Där de då gjorde allt de kunde för att anpassa efter den kinesiska marknaden. Mm. Och också slipa funktionaliteten allmänt kopplat till den här. Och det har lett till innovation. Så även om grunden var
en kopiering, så har det lett till innovation, delvis tekniskt men framförallt marknadsmässigt. Mm. Och framförallt så har det lett till en situation där det har vuxit fram då en väldigt stor grupp av extremt slipade entreprenörer i Kina som verkligen har vässat sina tänder med den extrema konkurrens som den här kopieringsmarknaden innebär. Så för alla de här stora tjänsterna så har det funnits jättemånga kopior och de slåss verkligen till döden. Och de har, det kanske man tycker är konstigt om man inte vet lite grann om Kina, att det finns den här extrema fria marknaden i Kina. Liksom en avart skulle vi säga av en marknad där det liksom i princip allting är tillåtet. Mm. Där de verkligen slåss med oschyssta medel. Men det har gjort då att de har slagit ut de svaga i det sammanhanget. Och det de har byggt upp är framförallt en grupp med extremt duktiga slipade entreprenörer. De som har gått igenom det här kanske flera gånger har tagit den striden. Och de har också skapat då produkter som är väldigt väl anpassade efter den lokala marknaden. Mm. Som är då ganska enhetlig inom Kina och definitivt tillräckligt stor för att liksom bära sig själv då. Mm. Och det gör då att i och med att man har, och de vann ju, alltså eBay finns väl inte i Kina längre. Nej. Utan det finns stora lokala varianter som har ungefär samma marknadsvärde som eBay. Groupon, samma sak. Groupon har nästan försvunnit resten av världen. Mm. Det finns företag som är värda 30 miljarder dollar i Kina som kopierar konceptet, förfinar det, gjorde det lokalt. Och det här Groupon-konceptet har väl också, det har man väl också en tradition av i Kina, att gå tillsammans familjer i samhällen och liksom ställa krav och förhandla. Liksom, så att det är nog svårt att liksom ta sig in på en sån. Så Groupon kom in, väldigt villig, mottaglig marknad, men misslyckades totalt för de fick lokala konkurrenter. Trots att förutsättningarna gjorde det mycket bättre. Mm. Och de försvann ganska fort därifrån. Mm. Sen har vi det här då att regeringens eller statens roll i det hela, att man satsar väldigt mycket medel kopplat till det här. Man stödjer forskning, man stödjer på olika sätt. Man har investeringsfonder där man satsar lite grann och sen så vet alla, satsar staten där då är det en garanterad vinst. Så satsar de 10% så kommer det in 90% privat kapital inom Kina och kanske utanför. Så att de driver ju marknader på sånt sätt, men det är marknaden själv som gör jobbet. Så att den statliga inflytandet är viktigt, men det är absolut inte så totalt som kanske en del tror när man tittar utifrån. Men definitivt en topprioritet i samhället, och det har gjort då att på en ganska kort tid att man nu ligger i paritet med USA. Nästan framme där forskningsmässigt, förbi skulle jag vilja säga implementationsmässigt. Mm. För vi har då en era av implementation. Nu handlar det om att man utnyttjar det man har lärt sig genom AI, matar det med data och sen så bygger man smala specifika tjänster som utnyttjar den här kunskapen. Och det gör Kina bättre än någon annan. Frågan är då om det beror på den här tillåtelsen som finns då, att man har väldigt svag integritetslagstiftning och sådär, och att man har regeringens goda vilja istället att pusha på. Mm. För det regeringen får ut av det här är att de har samma typ av övervakningskran då in i de här systemen där de kan övervaka och suga in den information de vill ha. Kanske inte samma syfte då, eller inte samma syfte, att där man i USA är oroliga för att någon ska spränga en bomb, så är man i Kina måna om att försöka skapa ett samhälle, ett bra samhälle. Och det här känns ju lite 1984 eller vilken annan framtidsdystopi som helst, att man försöker då kontrollera människor på ett sätt som inte brukar sluta väl, i alla fall inte i science fiction-romaner. Vi får se var det slutar. Kan det vara så att har man tillräckligt mycket information och tillräckligt bra system så kanske man kan påverka positivt i någon mening. Jag tycker det känns otäckt och integritetskränkande. Men det man gör då är att man samlar ihop datakällor från många olika ställen och sen så ger man individer en social credit score som då är en sorts. Den utvecklas ju hela tiden hur den beräknas. Man använder AI mycket i de här systemen också. Man vet ju inte riktigt hur den beräknas heller. Men att varje individ då får en sorts kreditvärdighet när det gäller ens sociala roll i samhället.
Och det gör att man får eller inte får åka på utlandssemester. Mm. Man kanske blir, får en bättre placering i datingtjänster. Alltså det påverkar alla möjliga sätt. Och där har vi liksom en påverkan tillbaka in i de kommersiella tjänsterna. Att social credit score då, som matas av tjänsterna, sen utnyttjas av de här tjänsterna för att värdera sina deltagare. Man påverkas också av vilken social credit score ens kompisar är. Vilka man är vänner med på börjar det gå ut för, då tappar man sina vänner. Och de som har hög credit score, de får mycket gratis drinkar och sådär. Så lite och, otäckt framtid. Och det låter otäckt. Samtidigt, det otäcka i det här är att troligtvis så kommer 95% av de som är med i det här systemet tycker att det är fantastiskt. Och att egentligen skulle nog samma sak hända om man bara pangbom lanserar det här i Europa. Alltså att för den enskilda individen så upplever man fördelarna. Men man ser inte den här liksom... Kortsiktigt så tror jag det är så även i Europa. Men jag tror ganska snabbt så ser man den mörka sidan. Ja, men man måste ta ha en större överblick om man ska kunna se den där. Ja. Liksom, I Kina så tror jag då har man en annan kultur, en annan närtidshistoria, en annan långtidshistoria som gör att man accepterar det på ett annat sätt och kanske till och med ser det som en bra sak, för att man har en mer kollektivistisk inställning, man har ett mer kollektivistiskt samhälle där individen inte är lika viktig utan man ingår i ett sammanhang, och kan man då ingå i ett sammanhang där alla hjälps åt till att skapa ett bättre samhälle, så är man nog lättare att köpa in på det. I väst så har man mer individualiserade samhälle och en starkare tilltro till sig själv och att man vill vara sig själv. Så att jag tror att det är en sån som absolut inte går att överföra direkt. Nej, till västländska förhållanden. Samtidigt så tror jag att det är många Silicon Valley av den här lite mer fyrkantiga ingenjörstypen som tror att man kan mekanisera också hur människor funkar, som tycker att det här är väldigt, väldigt lockande. Mm. Och det finns ju definitivt den typen av försök på olika sätt, men inte den här djupet och bredden som man gör det i Kina då. Och samtidigt finns argumentet, jag har inget att dölja, så att alltså det hör man ofta. Ja. Mm. Och där finns det filosofiska djup i det, där man inte behöver gräva särskilt djupt för att inse att det är bullshit. Mm. Att säga att jag har inget att dölja, därför kan jag visa allt. Man kan väl sammanfatta det i att har jag inget att dölja, då är jag ingen. Mm. Att man måste kunna ha en skillnad mellan sin publika personlighet och sin privata. Mm. Annars så blir man faktiskt ingenting. Mm. Så det är ett väldigt ihåligt resonemang. Mm. Och man behöver inte gräva särskilt djupt i den tankemässigt för att skrapa hål på den också. Mm. Men det får bli en annan diskussion. Lite kort om superintelligence. När de här självlärande systemen, nu är det ju mer lärande system som utnyttjar data. Men när de lär sig själva också, och kanske när de börjar bygga andra AI-system, att då är risken att man får en spiral där man inte vet var det slutar. Och där man kan få då från liksom morgon till kväll, där den första superintelligensen blev medveten på kvällen, som har tagit över hela jorden. Så att man kan få den typen av exponentiella tillväxt när då AI-system bygger andra AI-system. Sen bråkar man om hur lång tid det här kommer ta, och allt från 10 år till aldrig. Men jag tror att som de som vi nämnde innan då, Hawking, Tegmark och så vidare, Musk också, trots att han driver ett väldigt datacentriskt företag eller flera sådana, att man behöver vara försiktig kring det här, för det är definitivt en existentiell risk som finns där. Det man gör idag är smala tillämpningar. Osannolikt att det skulle utveckla någon typ av superintelligens, men att man kanske kan sammanföra dem eller på annat sätt jobba vidare med det här för att skapa en generell intelligens, för det är först då man har de här riskerna också. Data kommer inte vara nog, åtminstone till de system som finns här, utan det behöver ske någon typ av förändring i sätt som datan bearbetas, eller kanske att man ger en AI möjlighet att kunna samla in själv, att den får i princip sinnen så att den kan tolka sin verklighet, och sen tillåter att den bygger andra AI-system. Det finns en del som tror att webben blir en sorts superhjärna. Det tror jag inte på, utan det behöver tillkomma någon typ av annan
annan gnista. Mm. Däremot den datan som finns där skulle kunna utnyttjas då för att bygga den typen av system. Så, då tar vi blockchain. Att killer feature i blockchain är ju att man har då en spårbarhet, att det finns data lagras, sen om det är transaktioner av pengar eller någonting annat, att det lagras på ett sätt som inte går att förändra i efterhand, åtminstone inte med väldigt stora resurser och insats. Också att det är decentraliserat, vi behöver inte ha någon central nod, så det är de två stora fördelarna kring det här. Det används med valutor och det har ju tyvärr då blivit en absolut dominerande företeelsen då som förknippas med blockchain och kanske döljer lite av den potential som finns att användas för många andra positiva saker. Men den används som en ledger, alltså för alltså ett bokföring, men det kan också vara att lagra Twittermeddelande eller sådana saker, att man vill ha någon typ av permanent lagring som inte går att förändra i efterhand, oavsett om Trump eller någon annan raderar sin tweet, så krävs det inte att någon journalist snabbt har tagit en skärmdump, utan det finns en record. Men det finns också möjlighet att kunna ändra det man har sagt. Så även om man har en spretighet i sätt man uttrycker sig, att okej, den gamla versionen finns kvar, men man kan göra en ändring. Det är inget problem med blockchainen att det man har lagt till står skrivet i sten, men då blir det en förändring. Ett tillägg. Tillägg istället. Men det finns mycket fördelar då med den spårbarheten som det ger. Smart kontrakt är något det används till också. Här ser jag potentialen då att kunna utnyttja blockchain till annat än valuta som tyvärr då bebos då av de här piraterna och andra skumma figurer. Att det har blivit att signifiera liksom hela den branschen. Mm. Man skulle kunna använda det för en på riktigt copyright kontroll, att vem är det som verkligen äger det, hur det används på olika ställen. Att man kan liksom märka ett innehåll på riktigt och sen följa hur det används. Det skulle kunna användas för sant dataägarskap. Att den klickning på en like-knapp som sen säljs, som samlas in, säljs vidare, som utnyttjas i en annonsprodukt någonstans. Att man får en procent av den. Det blir inte många picocent som det handlar per ett klick. Men att man faktiskt skulle kunna lagra den typen av enskilda händelser så att man kan ta del av både hur det används, kanske tycka till om man tycker okej att det används på det sättet, men också kanske ta del av vinsten också. Att saker som man har producerat, även om det är beteende som sugs upp av någon plattformsägare, att man faktiskt har ägandeskap kring det där. Behöver inte vara kan vara anonymt, men behöver inte vara anonymt. Det är också någonting som förknippas ofta med blockchain, att det ska vara anonymt. Mm. Det är ju ett val. Mm. Blockchain skulle kunna vara det mest transparenta verktyget, i och med att lägger man in en identitet där så är den också totalt spårbar och transparent. Men man har valt det. Det som är det vackra i systemet, just att du har den möjligheten. Men den sen möjligheten. Kan man bygga lager ovanpå för att anonymisera om det skulle behövas. Då. Kanske för mikrobetalningar, då tror jag att kopplat till data ownership, annars finns det bra system för mikrobetalningar, speciellt i Kina. Om vi ska sammanfatta då, titta på vad plattformen är och vad den skulle kunna vara. Vi skulle ju föredra att den är öppen hellre än att den är stängd. Plattformarna som finns nu, de bygger allt högre väggar. De försöker att höja de väggarna på olika sätt för att de inte vill släppa in konkurrenterna och de vill behålla sina kunder. De vill släppa in nya kunder, men de vill inte släppa ut någon. Men hade man lite mer öppen inställning till det så skulle man få en mer livskraftig och utvecklingsbar marknad kring även sådana tjänster som nu räknas som en sorts standardtjänster. Mm. Alltså det Google står för, Facebook står för. Fri istället för begränsad. Att man både i attityd och juridiskt, att man tillåter liksom en frihet, uttrycksfrihet och att den kan förändras då på sådana grunder som användarna vill att den ska förändras, så att man inte styrs av vinstbehov och sådana saker. Det kostar ju någonstans och hitta en balans där mellan att skapa förutsättningar för att få de här plattformarna och ha en frihet inom det där. Det är ju en svår balans.
Och sen har vi liksom använt hur man betalar för det här. Som ni har sett, man betalar alltid på något sätt. Mm. Men man kanske inte betalar upp front. Men gärna då att bidrags, de som skapar innehåll, de som bidrar till de här produkterna, som tjänar grova pengar, att man får en del av den kakan också. Att den är adaptivt, att man kan anpassa den efter person och sammanhang. Den amerikanska modellen är ju ganska mycket att man har one size fits all, sen försöker man köra ut den på global basis. Men man börjar också försöka anpassa, man anpassar newsfeeden individuellt. Mm. Det är ju risken då att man får typ av filterbubblor och sånt där, så det finns ju risk med det också. Men tittar man i Kina så anpassar man väldigt mycket efter marknader, kanske inte så mycket efter person. Mm. Så det är väl lite olika strategier där. Men att man skulle vilja se att den är adaptiv på vissa sätt, även om det finns vissa risker kopplade till det. Att det är användbart istället för meningslöst. Det finns en hel del plattformar som inte kommer göra något större avtryck eller intryck i historien. De kanske är kul för stunden. De har ett värde i sig att göra folk glada. Mm. Att spendera sin tid. Men det finns också en hel del som lockar fram det sämsta i människor. Och att man skapar konflikt och problem också. Så förhoppningsvis att man går mot mer användbara och nyttiga system på det sättet. Exciting hellre än dull. Där tror jag inte det är någon större risk att vi får en tråkig system, för de driver inte användare. Mm. Men det är väl ändå en del av en positiv målbild att vi skulle hellre ha exciting då. Sen har vi AIs roll, att vi vill se det som AI empowered. Mm. Att den tillför någonting, den bidrar, den skapar bättre förutsättningar, den automatiserar saker som kan automatiseras. Och den verkar i våra intressen. Mm. Hellre att den domineras av AI. Mm. Eller kanske snarare domineras av de som får mer pengar. Mm. Mm. Genom att styra AI-systemen i viss riktning. Och sen det sista då, blockchain empowered. Att utnyttja blockchainen till annat än bara valuta. Och att sälja droger och kommunicera mellan terrorister. Och istället att utnyttja det till att bygga system som är sant transparenta, där ägandeskap kring data kan följas och där anonymitet används där det är meningsfullt, men inte som ett självändamål, istället för den lite jobbiga, besvärliga och mörka situation vi har kopplat till blockchain nu som bromsar dess potential. Det finns ju jättemycket att tänka på och diskutera kring det här, och för att liksom få perspektiv på, även om man jobbar tekniskt med webben, att få perspektiv till vad det är man bidrar till och hur man kan verka för att uppnå de här positiva sidorna istället för de negativa. Det här är ett utdrag av böcker som handlar om de saker jag gått igenom idag. Vill man inte läsa en hel bok, så sök på de här namnen, så kommer ni hitta mycket intervjuer och artiklar om de här företeelserna. Är ni särskilt intresserade av Surveillance Capitalism, så är det verkligen den boken av Shoshana Zuboff. Den är rätt tung och lång. Har du tagit igenom hela? Jag har läst den många gånger. Oj då. Den är superintressant. Mm. Och hittar nya bottnar varje gång som jag läser den. Men den är verkligen djup, uttryckt i ett ganska vetenskapligt språk, om vi uttrycker det sådär. Men tar man sig igenom den ytan, och den är verkligen meningsfull i det här sammanhanget. Jag menar absolut inget negativt med den. Det gör att den är väldigt precis, exakt och tydlig i sitt uttryckssätt. Men det är rätt mycket långa ord och långa meningar sådär, så att man får anstränga sig lite när man läser. Men det är definitivt värt det. Otroligt väl underbyggd och väl genomtänkt. Och även om kanske inte gjort jättestort intryck rätt nu, så är jag säker på att det här kommer vara en klassiker, fundamentalt verk som kommer visa på början när vi börjar inse vad den här eran har tagit med sig. Så det är en väldigt viktig bok att läsa. Så läs den hellre nu än om 5-10 år där alla hänvisar till den. Vill man läsa mer om plattformen, så skulle jag rekommendera den här Machine Platform Crowd. Skriven från ett lite mer tekniskt perspektiv, men som också visar på hur plattformen har en roll i samhället och hur de ser ut nu och vart de är på väg. Böckerna av Tim Wu handlar mycket om
konkurrensutsatthet, hur samhället kan verka för att motverka de värsta avarterna, men också handlar mycket om nätets själ, liksom vad internet och webben är för någonting egentligen och hur det kan vara på olika ställen. Väldigt intressant, också välskrivna böcker. Och sen skulle jag rekommendera Jaron Lanier, en teknikfilosof som har väldigt mycket på fötterna, jobbat i en massa olika spännande Silicon Valleys företag från start när Silicon Valley blev mjukvarubaserat och i många av de stora företagen, men har en han är en superintelligent kuf, väldigt annorlunda, väldigt intressant, extremt skarpsinnig när det gäller att liksom betrakta vad som har hänt och vad vi är nu och hur vi kanske borde bete oss på vår väg in i framtiden, både som personer och samhälle. Yes, det var mycket på lite längre tid än en föreläsningstimme, men det finns ju mycket mer man kan diskutera kring det här. Precis. Och tanken är ju också att ni ska ta med er delar av det här och förhoppningsvis lyfta in era essäer och liksom att det kanske sätter igång lite tankar, det har det gjort hos mig i alla fall, både kring ämnet och faktiskt andra saker relaterade till ämnet, så att det är jättespännande, Martin. Precis, och sen är ju till då för att utforska lite sådana här kring aspekter kring utvecklingen, vad innebär det att man bygger webb, vad innebär plattformarna, vad betyder de för samhället och sådana saker som när man är en del av webbens samhälle själv har någon typ av förståelse för, men man behöver också någon typ av utifrån perspektiv för att förstå liksom sammanhanget och ens egen roll i det sammanhanget. Mm. Toppen. Tack så mycket, Martin. Vi ses framöver. Ja. Ha det gott. Mm. Hej. Hej.